Det är så mycket i mitt liv som inte har blivit som jag trodde. Man får ett liv, men man måste skapa innehållet själv. Man måste ha känt smärta för att förstå smärta. Man måste ha upplevt det. Det går inte att beskriva. Ja, det är ju tuffast det är att komma igång på morgonen. Man kommer ur sängen och så ska man stapla ner för trappan. Och ska man försöka få igång en stel kropp och få bort den verken som man känner efter en natt. Viljan är en sak och kroppen är en stoppkloss. För jag vill ju så mycket. Jag vill gå i skogen, jag vill hålla på. Men kroppen sätter ju begränsningar för mig. Och det gäller att kunna få loss de här begränsningarna. Att viljan segrar över kroppens stelhet och värk och smärta och allt det där. När det har varit som värst, då har jag gått ut och gjort någonting. Antingen satt mig på traktorn och skottat grus. Eller satt igång och klyva ved. Något som verkligen gör att jag måste böja mig, jag måste röra mig. Jag måste göra det här trots att jag har ont. Jag har knappt kunnat ta mig från stugan här borta och till här vi sitter nu, 50 meter. Men när jag väl kommer dit, ja, men då kan jag ta fram yxan, då kan jag kliva ved. Och då får jag bråka med kroppen en timme och sen känner jag mig som hyfsad som människa igen. Man åldras, men jag har inte förstånd att bli gammal. Det är väl det handlar om. Jag tappar ju saker efter 10 sekunder. Så att jag får tänka när jag håller en sån här pryl som är lite tung att jag ökar trycket på den hela tiden. För skulle jag hålla igen tryck så ramlar den mellan fingrarna på mig. När jag var 17 så blev jag dålig och gick till olika läkare och kom till slut till en läkare som sa att jag har sett sådana som du förut. Innan du är 35 kommer du att sitta i rullstol. Ung som man är så vill man ju gärna uppleva livet, så att jag dansade, jag klättrade i träd, klättrade i berg och tänkte att jag måste leva innan jag fyller 35, för efter 35 när jag sitter i rullstol, då är det kört. Så att jag satte mig 2 mål. Det ena var att stanna kvar i arbetslivet tiden ut till pensionsålder. Och det andra var att när jag stelnar så ska jag vara rak. Jag ska i alla fall kunna se människor i ögonen och inte titta på skorna på folk. Det kändes som 2 mål. Sjukdomen har ibland blommat upp så ordentligt att jag har inte kunnat göra någonting nästan. Och då har det blivit en förlust. Jag tänkte att livet, nu tar livet slut. Nu kan jag inte göra det här mer. Men så har man nu hoppat upp igen och kunnat gå vidare, som tur är. Man hamnar ju i en identitetskris. För att jag hade gått många år och haft värk och smärta. Och så gick jag till läkaren som är frisk med krämper. Och så kom jag från läkaren som sjuk inom citationstecken med friskhetstecken. Och då blir man lite fundersam. Är jag frisk eller är jag sjuk eller vad är jag för någonting? Det är inte mitt fel att jag ena dagen har ont i nacken, nästa dagen ont i ett knä. Att jag inte vet på morgonen hur jag mår på kvällen. Jag har mer ont av ovissheten än vad du har. Det är inte mitt fel att vi lägger planer för morgondagen och så blir det inget av för att jag har ont. Jag vill inte svika dig, men min egen kropp sviker mig och då har jag inget val. Fråga mig, försök förstå mig och glöm inte att din friska kropp kan inte känna min ständiga värk.
min stelhet och min smärta. Tyck inte synd om mig, men ge mig ditt stöd. Steinar säger saker här som han aldrig har sagt till mig. Och som jag kanske förstått senare, men inte då när vi var tillsammans. Och om jag hade sett det här då hade jag kanske haft en annan förståelse. Men varför har du liksom inte fått mig att förstå det här då? Det vet jag inte. Det handlar mycket om mig också. För jag gjorde ju ofta så att jag stängde ute dig. Ja. Och det var också mitt sätt att hantera den situationen. Att jag är ju den personen, jag måste ha ett svar innan jag kan formulera mig en fråga. Och när, så länge jag liksom gick i ovisshet och inte visste riktigt hur frågorna skulle ställas, så gick jag med dem inom mig. Bara väldigt mycket inom mig. Nej, för jag tycker ju också att vi har haft väldigt svårt att kommunicera omkring det här. Och att jag har inte förstått. Nej. Riktigt hur du har tänkt och du, som du säger att du har liksom dragit dig undan väldigt mycket istället för att vi skulle kunna kommunicera. Ja. Ja, mellan Inga och mig så kom vi till den punkten i livet att vi inte kunde leva tillsammans. Jag har väl alltid haft problem med att visa svaghet. Jag har haft det här att man ska kämpa, man ska klara saker själv. Det var väl en natt jag behövde en besök på toaletten och det var bara in till nästa rummet. Det tog 45 minuter från det jag började röra mig i sängen tills jag var tillbaka. Och så mycket smärta och så mycket elände, så ont har jag aldrig haft hela mitt liv. Och Inga låg i sängen intill och sov och visste inte vilket drama som hade utspelat sig på sovrummet den natten där. Jag var ju tyst. Eftersom jag inte visste hur allvarligt det var för att han inte sa det, så tror jag kanske att jag trängde undan att det var nog kanske inte så farligt. Eller jag ville inte att det skulle vara så farligt. Att det var svårt att ta till mig det. Det tror jag faktiskt. Den som har ont har ju givetvis inte orken eller lusten. Smärtan lägger sig ovanpå. Jag tyckte väl kanske att han smet undan och då kunde jag lätt bli sur, grinig. Och gräla. Jag grälar nog en del på honom. Jag har ett minne av att en gång så sa du så här att jag älskar dig men jag hatar din sjukdom. Men jag kan tänka så här att du är ju Steinar, den som jag träffade, och då hade du ingen sjukdom som jag visste om i alla fall. Och det var inget som vi pratade om som jag förstod. Faktiskt aldrig någonsin någon gång har någon frågat hur det har varit för mig. Det är faktiskt första gången som jag pratar om det här, hur jag kände. Och det hade varit väldigt, tror jag, väldigt bra att få göra det då, för länge sedan, när diagnosen kom till exempel, att någon hade pratat med mig. Ja, Hanna har ju också en del av det här. Jag vet faktiskt inte riktigt hur allvarligt det är för henne, vet du det? Nej, det är nog, det är klart hon sliter hon också emellanåt, det gör hon. Ja. Men hon gör nog som jag, att hon kämpar på. Ja. Och det ska inte påverka hennes liv. Men... Pratar hon med sin man om det då, tror du? Ja, lite, för att jag vet, jag var uppe sist, i och med att de trummar båda två, så nämnde Hanna det här att hennes handleder kanske inte håller för att trumma med händerna. Vi försöker att ha en så öppen relation med så mycket kommunikation som det bara går. Det känns som att det har varit en av våra starka sidor i alla fall. Om man träffar någon så kan man ju inte gå och fråga efter stamtavlan. Det första man gör, får man ju ta livet som det kommer. Det kan ju vara vad som helst. Det kan ju vara andra sjukdomar, det kan vara bilolyckor eller vad som helst. Jag tror inte att Ellen är orolig heller. Ja, kan man skratta åt det? Ja.
Det kan man skratta åt. Ja. Ja, det. Mm. Ja. Ja. Ja, det är inte det roligaste man kan ge sina barn egentligen. Nej. Det arbetet. Men då är det väl ändå en fördel att ha varit med, tänker jag. Då vet man ju vad det handlar om i alla fall. Precis. Hanna råkade ut för mitt dåliga humör emellanåt. Och Hanna var den enda som kunde förstå mig, kunde tolka. För när jag var orättvis mot henne och kanske skällde, så säger de, pappa har du ont idag? Och då rann ju allt av, som det smälte som is på sommaren. Men Hanna är den enda som har förstått mig, som har kunnat tackla mig på rätt sätt. Flera barnbarn. Det är den första som jag får uppleva, för att de andra bor så långt borta. Eller när man har fått vara med från första början. Det är en enorm känsla. Kan vi sätta oss på den här sidan? Han blir aldrig för gammal för att ha roligt. Det är lite lätt förskräckligt. Oj! Ja du, vi börjar hamna på samma nivå, kära lille Ellen. Morfar och du. Morfar är borta. Jo. Till barnmorskan där första gången så fick jag fick träffa en läkare där. Eftersom jag hade lite bekymmer med lederna så. Och då sa hon det ganska sådär att ja. När jag förklarade att du hade och att mina syskon har. Och, ja, sa hon. Då får ju säkert det här barnet också det då. Men det ligger ju långt fram i tiden så att då har de säkert massa nya bra mediciner så att det behöver ju inte bli något bekymmer för henne ändå. Nej. Och det var lite skönt för då det är ju så man får tänka. Mm. Ja. Ja, precis. Jag har lämnat ett arv vidare till mina barn som i sin tur har lämnat det vidare till sina barn. Och jag tycker det är min skyldighet att jobba för forskning och för allt som är möjligt så att mina efterkommare ska kunna få ett bättre liv. Kan slippa värk och smärta och allt det här som följer med. Och det är också hjälp för andra människor. Det blir en snöboll som rullar och bara blir större och större när man går igång. Ja, livet blev väl inte som jag hade tänkt, men jag skulle inte vilja ändra på något i livet. För att jag har levt ett gott liv. Och kärlek har man ju fått uppleva och finare kärlek får man uppleva också när man blir äldre. Min kärlek, Margareta, vi har inte haft så väldigt lång tid tillsammans, några år. Vi är ju särbo. Det innebär att vi lever varsitt liv men all ledig tid, helger och sånt har vi tillsammans. Vi har det väldigt gott tillsammans. Jättegott tillsammans. Som ung så tycker jag sexualiteten har nog mycket med det här att man vill ha barn. Och den dimensionen, det är en press det blir på ett annat sätt. Det blir lugnare med åren. Vardagsömheten och vardagsnärheten är så otroligt mycket viktigare. Ett misstag som jag inte vill upprepa, det är ju det att vara otydlig och ge fel besked. Mår jag dåligt och så säger jag att idag är inte min dag. Jag mår inte så bra idag. Då vet man inte om att jag idag har jag ont och det handlar inte om oss, det handlar om min kropp, mina leder. För henne är det inte något märkligt detta här med att allt inte är friskt. Så hon har en väldigt frisk syn på sjukdom om man säger så. Jag har glömt en sak, du. Jag har glömt att säga att jag tycker om dig. Det är nog kvalitet att man kan leva ett aktivt liv, ett värdigt liv. Och sen så får det gärna komma någon med en sax och klippa tråd.
lite speciell situation, för 1,5 år sedan så blev hon opererad för cancer. Och läkaren som opererade berättade att man kunde inte göra annat än att ge henne läkemedel som var livsuppehållande. Och det var mer eller mindre så att hon skulle inte leva mer än kanske några månader efter operationen. Så hårt var det beskedet jag fick av läkaren. Ja, men det kanske är en relation som varar livet ut. Och det gör det också. Men det var inte mitt liv. Det var att handla om den gången. Och då tror jag det att man hamnar som människa i en situation där man får göra ett val. Antingen finnas eller fly. Men man flyr inte. Inte från en människa som man tycker om. Det är att finnas. Och det, vi tar vara på den tiden vi har. Och det är ju så att ju längre man kommer upp i år,